Hej, nu ska jag intervjua två studenter. Häng med. Hej tjejer, får jag fråga till er? Ja, såklart. Min fråga är det problem med dagens underhållstakt och för språk i skolmiljö och sånt? Ja, det skulle jag vilja påstå eftersom det skapar en utanförskap för människorna som inte kan tala det språket. Och det dividerar människorna genom att lägga dem i olika grupper eftersom de inte kan tala det språket. För andra så har vi faktiskt ett nationalt språk i Sverige som är svenska. Och kommer man hit så tycker jag att man borde faktiskt tala det språket så att vi alla kan förstå varandra och lära oss utav det språket för att kunna sen utveckla det. Tack för mig. Nej, jag är beredd att inte hålla med. Varför? För jag tycker att flerspråklighet inte är ett problem. Tvärtom, det är en gåva. Min andra fråga är, tror du på fortsättningsvärde i framtiden? Ja, det tror jag eftersom det alltid kommer nya kulturer och Sverige har alltid språk, lånar ord från andra kulturer, så det kommer bli normaliserat med ordet språk. Så att jag, vad tror du? Ja, men jag håller med dig. Riktigt? Jag lovar. It's och jag tycker det är så... Håller ni med henne? Ja, jag håller med henne. Håller du med min broder här borta? Jag håller med henne till 100. Självklart. Varför håller du med henne? Därför många alltså invandrare språk har ganska stort inflytande på de svenska. Håller du med henne? Jag håller med dig. Två. Om 20 år, ortens språk kommer att dominera. Fuck Sverige alltså! Potatis och köttbullar 2023. 2023 Sverige! Här kommer vi kommer ta över!